ง่ายไหม Yes y e <c oughs> สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้ก็เป็นวันที่24ธันวานะคะ,อะตอนนี้นะจุ่มเป็นช่วงเวลาตอนบ่ายดึงนะหมวยกวยกับแชงก,กำลังหัน่นอ,อาหารนะคะต่างๆนานาเนานะหลายอย่างมากเลยนั่นแหละเตรียมพร้อมที่จะ,ะกินตอนช่วงคริสต์มาสกันนะคะเดี๋ยวเรามาดูเลยว่าเราหั่นอะไรกันบ้าง นี่เลยจ้านี่คือมันนะคะมันฝรั่งเดี๋ยวเราจะเปิดเตาเลยเปิดต้มเลยนี่นะคะอันนี้หมวยเอาแกะออกจากไอเทียนอ่ะนะที่เช่นอเวนซ์นะะเดี๋ยวต้องออกไปเก็บไอต้นแกรอนเนาะไอกิ่งต้นสนแล้วนะคะนี่นี่แชนหั่นไปแล้วอ้แอบชิมอีมมกฉี่สมอเกล้า <God. S 1> น้องแมวก็มานั่งเฝ้านี่เฮ้ยบลิสตันเฮ้ยแมนสกิลิงปลาดองจะต้องหั่นหอมแล้วเขาก็เรียกว่าอะไรกริดเพแเผปปะนะคะมันเป็นแเพปปี่ว่าผสมร,รวมหลายอย่างนะนะลงไปในนี้นะคะเนี่ซื้อมาปีที่แล้วทุกคนตอนชน่วงเขาลดราคานะถูกมาก จากพันกว่านะเหลือแค่สองร้อยเอ่ะเนี่ยทุกคนคะอวดก่อนสวยไหมมีครบชุดเลยนะ เหมวยกกำลังจะเดินไปหากิ่งสนนะคะเอาไปตกแต่งไอ้นั่นน่ะนะเพราะว่าอันเก่าที่หมวยททำไปมันเขาเรียกอะไรมันมันแห้งไปหมดแล้วอะ่ะเดี๋ยวเราจะไปเอากิ่งดีนะคะเห็นไหมเดี๋ยวจะตัดเนี่ยช่วงกิ่งช่วง,วงยอดตรงนี้เขานะคะเอามาตกแต่งเนาะเนี่ยค่ะดีเลยช่วงยอดเร็นี้มนะโอเคค่ะตัดก่อนตัดตัด,ตดเลย ได้กิ่งลักษณะแบบนี้แล้วนะคะเนี่ยไหมอย่างนี้จะนี่แล้วทีนี้เราก็จะมาแต่งเลยแต่งเสียบเสียบเข้าไปเนี่ยบางๆกันเลยเลยบางรอบๆเลยนะคะ

สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะวันนี้มาเปนอาหารวานรุกสาวอ๋อวันนี้มันคิดมากแม่อวยพรคริสต์มาสให้เพื่อนๆหน่อยขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญและทีนี้ขอให้ทุกคนปลอดภัยจากโรคโควิดด้วยนะคะแล้วก็ให้มีความสุขมากๆขอบคุณค่ะ Och därför, visa bara, jag har den där. Vad är det för sort? Det som ju liksom skärt. På korvarna? Jag vet inte, det stod ju på paketet. En svartare älg tror Ja, en svart älg var det. Ja, röret är rent va? Ja, hon var, var, var. Var, <laughs> var väldigt lik varandra i smaken. Mm. Jag tror det, jag är inte säker. Hon har fått en julklappkorv. I en kassett, från den korv. Ja visst det, i Det finns har redan ätit det här en gång i dag. Hur mycket har du ätit Ja en hel dyck. Det behöver inte det snåla. Jag snålar i Det finns, det är nog att det tar Ett kilo har jag cool. <hums> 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 Och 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 så det luktar saltgurka ja, och sill. Vi har sill. Vi har. här, han har tagit ägg? Ska jag få skicka korv? Måste man blöta senapen? Prickig korv. Har gubbarna käkat? Det är jag med. Tog <här> du stora prickiga, Vad är det för korv det på. finka. Skinka, var <laughs> det här det morsan? Nej inte hungrig. Nähä, bara det? bara. en, ja. en har vi inte. Vi har bara en hårdbröd. Så, Så. nu ska vi fylla på det. En sked. Sallad som det Det är <laughs> mm. oh. det du. <laughs> jag är kollad Köpte nu? Ja. Vad det? Det köpte vi igen nu då. Tre kilo. Men tänkte, alltså vi köpte bara. Den du har jag Det är inte Ica någonting. Ica men den här med, som är röd förpackning fast genomskinlig? Jaa är... tycker inte de skinka när det smakar för mycket salt. Då? ja. Det, det är bara salt smak, skinkgott. Det smakar skinka, mycket. Vad salt. Du hur lätt det där när så här med två... De som det är färdig-paket du Ja, det smakar bra. Det har två paket men jag får det börjar bli dress Ja, Ja, du har liat mig en, en blod, och en halv. เขาบอกว่าไม่ใช่ดุ้มนะวัดมาเมียว you know ัยตัวเราเซ็ง huh, อันนั้นอะไปไหนอยู่แถวนี้ยนะตุ๊กเดี่ยววางไว้เป็นที่ๆดีนะเด็กเองบอกว่าใส่เสื้อ สวัสดีค่ะสวัสดีครับเฮลุงกบนี่ยายอ้าวเฮสเตนนะเอ็มเมอร์อนสกาตับียส Ja, du måste gå och hämta själv Jag kan stå upp jag, jag kommer få hämta fler. <laughs> Malik önskar in mig, Jakob. Ah, ja. ja, tack. Tack, tack. Tobias. Så vem? Jag är från vem? Från Salle och Blixten. <laughs> Varmt att vara här inne då. Har ja. och du mössa. Jag visste inte att Salle och Blixten köpte present till mig. Oh, varmt. Jag Emma och Jakob ja, önskar katten eran. Du får visa se där. Det står B på den. Ja. ja men då ska, för vi kommer få oh, till då ja, jag jag. den så ska vi öppna A. Det är en mjuk bil. Jo den var till dig det här. Från Mallika med familj. Från, Sverige <laughs> Det mm -hmm. <laughs> oh, <ett paket>. mm. <laughs> de här mm. till <laughs> från Emma och Tobias. Ett paket? Julskinka! Emma och Jakob. Mig och mamma och Tobias. Mm. <laughs> ja, vi hör det där snart. Tobias från mamma och pappa. Tobias <laughs> Stridö. Jag, det jag, och jag. Asså, jag har åkt Jakob. Jakob fick ingen. Nej ja, men han och jag åkte redan. Emma och Jakob. kan och Tobias. När man skulle vi ha... Vi har fått B och två. När här var hos farmor Det var, var... det... från var mormor. Men det låg ju skitlångt att vi var hos farmor och det skulle bli ett ur kvarteret. Jag har en, sånt, så vardagsrummet fullt. Mm. Jaha, så glad. det, det. Mm. Kjell <laughs> och Malika från Emmy och Jakob. Jaha. Du ska ställa min här. Nej, en Julskink. Vad var det där? Tobias önskar mamma och pappa. Med en tre trea på. Ja, och Oj, vad är det där då? Lite stormar. Allt det där är Gitar. från och <tryck> ja, ställ ner då. God jul! Vad fan har ni köpt? <snar> <laughs> det God jul mamma önskar Tobias och pappa. Är det jag? Pappa? Nej, det är Tack! Eller... Ja, det är till <skratt> <skratt> God jul Tobias önskar mamma och pappa. Ett och ett och ett. Är av slut? <laughs> Jaha, så det var det. <laughs> oh. Fick du bara det? Fick du bara fem Fyra paket? <laughs> Det, är jag. Tagit Nej, det, är det det är Tobias. Du, du har fått mest. Du måste ha tagit min. Oh, för det fan. ser ut som att du är tio år. Ja. Det är Tobias som har tagit ja, jag vet, min. Det vete fram vad som hände här när jag sa pengar. Ja, du sa det fem dagar innan. Jag går. Ja, då? Ja. Det var klaffen eller den här. Nice. Den var i jul. Nää. Köpte en pik jag tog med. Juste det. Du var så utanför ju. Ja, ja. ja men vi hörs sen då. God jul. God jul. Tobias. God jul. God jul. Hej Du var så utanför. Alla hade pik utom du. Det ja, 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 fanns, fanns inte storlek så vi fick klaffe på nätet. Var det så?

Oh, då, då. Får jag byta? <laughs> Ett. <Hej. laughs> <Oj, oj. Sexa. laughs> ja men det är de här som håller på. Oh, Jaha, sexa. Jag då, då, då är det. Var är den? Åh! är Det Nej. Nej. Oh. Nej, det är det, en enorm <laughs> Jag tog den här för jag hängde upp och ta. Ett. Snabba er, ni har typ 50-60-70 paket. Men mamma... Mm. Då, då. Den sitter här till halva natten. Går det här. inte läggdags tre? Man måste lägga datorer på honom en kvart. Om inte vissa skulle åka iväg. Men jag tror han är bra på det tre. tre igen eller? Jag måste ha ett paket staket. Fem. Jag har 40 sekunder bara för ett glatt staket. Fyra. <här> 37 sekunder. <här> <här> Fem. <här> Sex. <här> Nej. Ja! 28 nu Ja! Kör sakta nu. <här>